Jag heter Jonas Strand. Jag har varit elektriker nu i 10 år. Jag tycker inte det är stressigt att jobba på ackord. Det handlar bara om att planera arbetet, göra allt så effektivt och i rätt ordning. Här hade jag så turen att jag hade fått se en ritning innan. Så jag visste var centralen var, men ibland har man inte den turen. Då kan man få leta. Man kan inte förutspå allt. Även om jag är ute på jobb för att göra anteckningar för vad jag har gjort. För kom ihåg att jobba på ackord gör att du får en lön för faktiskt det du gör och inte för tiden du närvarar. Och det är ett sätt också för att både för mig och för företaget ska tjäna pengar på det. Och det är roligt och utvecklande om man känner sig att man har en större del i jobbet. När vi kommer tillbaka när jobbet har varit klart så startar vi ackordswebben, fyller i material och grejer och saker vi har gjort under dagen. Och om jobbet är klart så trycker vi på stänger vi sedeln och så skickar vi in den. Och sen tar vi helg.